Hej och välkommen till Strängnäs möter. Tack. Har det alltid varit din dröm att bo i Strängnäs? Det kan man ju inte säga, för jag visste ju inte att det fanns knappt när jag var mindre. Jag kom ju från Göteborg och då är ju inte Strängnäs det som man tänker på först. Då är det ju Kungsbacka. Nej, men så att det visste jag inte mycket om. Men så bodde jag ju väldigt många år i Uppsala. När jag läste och sen bodde jag kvar där. Och då hade jag kompisar här. Och då var jag här ofta och då hyrde jag vid ett torp ute på landet på, här utanför på Helgarö. Mm. Så då fick jag liksom, då blev ju Strängnäs lite min stad också. Så att jag kan säga från mitten på 80-talet så har jag liksom känt Strängnäs. Okej. Okay. Mm. Och det, 2015 blev du biskop. Ja, duktig påläst. Mm. och du har till och med varit chefredaktör på, nej du har varit förläggare. Ja, då har jag har varit för ett bokförlag, ett verbum som gör psalmböcker och sådär. Just det, och du skriver böcker. Skriver böcker, ja. Och jag pratar. Har du alltid gillat att skriva? Ja, det har jag alltid gjort. Och vi hade en sån här skoltidning när jag växte upp och en kompis och jag. Och alltid roliga timmen hade vi, Mats och jag. Och teater spelade jag, inte så bra får jag säga. Mm. Men jag spelade mycket teater jämt och så. Så det har alltid, och pratat i kyrkan, det har jag gjort sedan jag var ganska ung också. Det har jag alltid tyckt var roligt. Så du har vetat vart du ska hela tiden? Konstigt nog. Redan från när jag var 5 år, fast jag nog visste inte vad en präst var. Mm. Så gick jag ju på Lekes i Göteborg. Mm. Och det var katolsk Lekes, inte för vi var katoliker alls, utan för att det var låg närmast. Mm. Och då var det nunnor som hade det lekset. Och så de hade ju såg ut sådär som du vet Sound of Music nunnor. Mm. Och då varje morgon började med morgonbön i ett kapell som inte jag visste att det var ett kapell. Mm. Och man skulle doppa fingret i vatten och göra korstecken och så. Mm. Och så skulle man sjunga någonting och be någonting. Och då det hade så var det inte hemma hos mig. Mm. Och då väcktes någonting. Ja, nu står jag här idag. Det var faktiskt där det började. Mm. Men innan du blev biskop så var du domprost. Då var jag liksom chef för domkyrkan där vi står nu. Precis. Mm. Och i år fyller det 900 stiftet. Ja, hela Strängnäs stift fyller 900 år. Mm. Och det gör det ju, alltså du vet, vad vet man vad som hände för 900 år sedan exakt. Alltså det finns alltid någon forskare som kan säga det är 899 eller det är 915 år. Men det finns ett dokument som kallas för Florenslistan eller. Och det där dokumentet, i det så nämns ett antal svenska stift och landskap också faktiskt. Mm. Och då står det Strängnäs. Och då vet man att det är första gången som vi vet att det nämns. Okay. Så vi brukar säga att den första biskopen som heter Gerdar, 1120 så nämns hans namn. Och nu, han är nummer 1 och jag är nummer 58. Oj, så det var det 58 biskopar på 900 år? Ja. Så att många var ju väldigt, väldigt, väldigt länge. Ja, de avgick ju med döden. Det gjorde man ju i Sverige ända fram till. Faktiskt det är så att den första biskopen som gick i pension hette Ullman. Ja. Uddo Läckard Ullman. Och han var jättelänge biskop här i Strängnäs. Och då talar vi om 1800-talet, slutet, början på 1900-talet. Och han gick i pension. Han var den första som fick gå i pension. Mm-hmm. Så att det var här pensionstillvaron började. Kan du också stanna tills döden skiljer dig det beror åt? På, ja, det beror ju på hur jag lever. Ja. Nej, men man går ju, det är ju vanlig pensionsålder nu för oss biskopar. Mm. Men det är konstigt, en rolig känsla, en skön känsla att veta att nu ska jag inte göra något mer. Jag ska ingen annanstans i mitt liv, utan jag ska vara här nu. Mm. Jag ska vara biskop tills jag går i pension. Mm. Vilken härlig känsla. Underbar känsla. Och inte, du vet den här frågan folk alltid säger, och man kanske säger sig själv, vad ska du göra sen? Mm. Den frågan ställer inte jag längre. Mm. Och det var en konstig känsla att inte alltid tänka, inte för att jag alltid var på väg, jag trivdes där jag var. Mm. Man kan alltid tänka, undra vad jag gör om 5 år. Men det undrar inte jag. Nej. Och nu vet du det. Jag vet, jag ska vara här. Mm. Vad är din roll då för Strängnäsborna och ditt stift? Ja, men ett stift är ju, det är ju mycket äldre än länen egentligen. Mm. Det börjar ju i vårt fall, är det ju ända bort i Salem. Ja. Så då är vi ju Stockholm. Tidigare var det faktiskt halva Stockholm, men nu är det ju inte det. Salem. Mm. Och sen Nynäshamn och sen ända bort till Askersund.
Och Örebro, vet du, och långt uppe, så det är Laxå, Finneröja. Alltså det är en jättelång, jag brukar tänka att det är ungefär som att det följer Mälaren och Hjälmaren och så, det är väl därför det ser ut som det gör. Ja, det är 79 församlingar. 72 tror jag 72. Det är nu, 72. Ja. Och några är ju ihopkörda till större enheter. Mm. Örebro är ju liksom ett stort kluster, det är ju det största vi har, ja. Örebro. Mm. Men att vara biskop är ju väldigt mycket att jag ska ju hålla samman det där, åka runt och träffa människor i det där stiftet och se till att de som är starka hjälper de som är svaga, de som är svaga. Och vem är stark och vem är svag, det beror på det. Mm. Uppmuntra, ibland kanske säga, ajabaja. Men vara det liksom ett litet, stå som kittet. Och då är det ju, det är klart att det är Johan Dahlman som kommer, det är ju jag är ju jag. Mm. Men när folk möter mig så är det naturligtvis de tänker nog främst på rollen. Mm. Det är ju precis rollen som kommer, inte så mycket personen. Mm. Men vad då ser du? Du är biskop Johan Dahlman, ja. Men du ser dig själv som Johan Dahlman? Som nej, du, jag, faktiskt, eftersom jag hela mitt liv har varit präst och jag har varit där med. Jag gör inte någon stor skillnad på det där. Mm. Och en annan sak som jag har skäl på mina präster om och diakoner om. Det är att det finns liksom inget som heter något ledigt Johan Dahlman. Eller, alltså, ja, ledigt, man kan ju ha en ledig dag eller så, semester och så för allt i världen. Men du kan inte säga, jag slog honom på käften för det var en ledig dag. Eller jag sa något dumt eller gjorde något. Utan du får liksom ställa upp att har du liksom blivit det, då får du leva så. Mm. Så att du inte liksom skapar massa surr omkring dig själv som person. Du har ett viktigare uppdrag än att du ska skapa det. Då blir det liksom en teater ifall man gör så. Ja, men då skulle det bli som att jag gick in i någon teaterroll. Ja. Och det känner jag inte alls att jag gör. Utan jag tänker, jag vet vad jag ska göra. Jag ska ha mina grejer som jag har. Och det ska påminna mig om mina olika uppdrag. Alla de där sakerna står ju för det. Men jag ska vara mig själv. Mm. Mm. Vad är det för skillnad? Man firar 900 år i det här stiftet. Mm. Vad är den största skillnaden för 900 år sedan och idag? Hur har man moderniserat? Det intressanta med att vara i, att hålla på med en kyrklig verksamhet är att på samma gång som att historien är, och tiden är väldigt viktig, 900 år är fy faktiskt och det har hänt väldigt mycket, så är liksom grundjobbet ohistoriskt, otidsbundet. Det är samma jobb han gjorde Gerdar 1120 som Johan Dahlman gör 2020. Mm. Och allt detta med fira gudstjänst som jag gör ju varje måndag här till exempel och jättemånga gånger per vecka runt omkring i stiftet. Och att vi hjälper de som har det svårt och att undervisa och berätta om det kristna tron. Allt det där gjorde ju Gerdar och hans kompisar 1120 och alltid gör vi samma sak idag. Mm. Så det är klart att hans liv och verklighet såg ju väldigt annorlunda ut. För det var ju ett annat Sverige. Men grunduppdraget är det samma. Och det blir ju väldigt spännande för då kan man liksom titta på olika tider i kyrkans historia. Både liksom som man gör med sånt som har hänt för länge sedan och är främmande. Mm. Och lite spännande. Men också lite som att det är ju jag fast där. Mm. Och så tacklade de den tidens utmaningar. Och så gjorde det blev, så den är liksom det som en skattkista i historien. Mm. Så värderingarna är kvar kan man säga. Grundvärderingarna är ju exakt de samma. Mm. Sen har det hänt saker och då säger någon, ni har ändrat uppfattning i massa frågor och så. Alltså om man har ett kärnbudskap och verkligheten ändras, då kärnbudskapet ska ju liksom peta på olika saker i olika tider. Och har vi inte slavar längre i Sverige, då är inte det den stora frågan. Mm. Då kan man fråga, vad är det slavliknande idag? Mm. Och då blir det, låter frågan lite svaret lite annorlunda än vad det gjorde för 1120. Mm. Och andra frågor så att säga. Mm. Så grundvärderingen och samma och en annan verklighet. Mm. Hur är Strängnäsbornas intresse för stiftet här? Alltså det är roliga med domkyrkan, det är, särskilt tänker jag på när jag var domprost, då var jag ju varje dag här. Mm. Det går ju väldigt mycket folk som går i kyrkan i Strängnäs. Mm. Och vi brukar säga att det är 120 personer varje söndag och då är det ju kanske 50 någon gång och 250 en annan gång. Men det är mycket. Mm. Och vi har ju ett rikt musikliv och vi har ett rikt kulturliv och domkyrkan är gäst för väldigt många saker som är viktiga för Strängnäs. Och jag tror ju alla Strängnäsbor, vare sig man är jättekyrklig eller att man kanske aldrig nästan går i kyrkan alls. Mm. Så kan man inte tänka sig Strängnäs utan domkyrkan. Nej. Utan den är liksom
det är den som gör stan till stan. Verkligen. Ja. Mm. Så att den har ju såna förutsättningar att samla människor på olika sätt. Det är ju min dröm att domkyrkan hela tiden ska utvecklas i sitt sätt att ta emot människor så att man tänker, hit kan jag få komma utan att någon frågar, varför, vad gör du här? Mm. Utan jag ska känna att det här är mitt rum också. Mm. Alla är välkomna. Det är ett välkomna, ska kännas välkomnande. Mm. Okej, när du återhämtar dig i Strängnäs, ja. Har du några smultronställen? Smultronställen i Strängnäs? Ja, men det är klart, det vore väl konstigt om inte jag tyckte att det här är ett smultronställe. Biskopsgården är ett smultronställe. Och sen har jag periodiskt naturligtvis promenerat mycket ut med vattnet. Jag kan inte göra det, det älskar jag ju att göra. Fast numera faktiskt går jag mest på mitt promenadband i Biskopsgården faktiskt. Ja. Du vill inte ha frisk luft? Nej, jag tycker jobbet med frisk luft. Alltså, men jag tycker det är väldigt skönt faktiskt att kunna bara byta om och gå snabbt upp på det där. Ja. Och, för då vinner jag lite tid och så då hinner jag med någonting annat. Men sen, så jag älskar ju Strängnäs som stad. Mm. Och bara gå upp och gå här runt Domkyrkoberget som är så otroligt fint. Eller gå genom nedför Gyllenhjälmsbacken. Mm. Underbart. Mm. Det är en otroligt trevlig stad. Man känner sig väldigt trygg. Och det är ju en stad där man, om man är lite engagerad i föreningar. Nu ska jag säga att det var ju väldigt lätt för mig som när jag var domprost, för då var jag ju liksom överallt med. Och jag kan förstå att den som kommer hit nyinflyttad kanske har lite svårt att ta sig in i stan. Men är man lite föreningsaktiv så får man ju ganska snart ett nätverk här i stan. Och det finns ju oftast bara en grej per kväll att gå på. Två. Så att har man gått på den har man gått på allt. Det är inte som i New York liksom. Nej, man har inte så mycket valmöjligheter. Det är mer som på gamla tider när det var tv. Det fanns TV1, TV2 va? Och det räcker ju. Det räcker. Ja. Man kan bli tillfredsställd för det också. Ja, visst. Men jag tror att jag... Vad trevligt! Tack så hjärtligt! Jag kanske får anledning att återkomma i andra frågor. Jättekul!